Hej allihopa, välkomna till en ny video. Vi är tillbaka i att vi bygger vår egna lilla värld. Vi har i första avsnittet byggt ett skal på detta huset. Andra avsnittet så inredde vi nästan klart huset. Så det vi ska göra i dagens avsnitt är att vi kommer inreda klart huset. Och sen så kommer vi låta det flytta in, så vi kommer sen även då se huset fungerar i live mode. Låt oss hoppa in direkt i att inreda. Det vi har kvar är att vi ska börja göra ett badrum och sen ska vi göra ett litet arbetsrum. Den här tjejen är ju som sagt då att hon är intresserad av matlagning. Så vi kommer, jag tänker att det mesta att hon liksom... Det jag tänker mest hon gör i sitt arbetsrum är ju typ så här, sitter och typ så här scrollar igenom Pinterest och alla matlagningsgrejer för att lite andra nyhitta nya recept och sådana saker. Så jag tänker att hon liksom inte är den här som sitter och typ gamar, utan att hon har det mest för att ibland så behöver man helt enkelt en dator i sitt hem. Och ja, och då får man ha det helt enkelt. Så det är inte mer än det. Så jag tänker att vi ser om vi gör så här. Gör vi det gamla klassiska så. Var den uppe i luften där? Vi gör om det. Jag hoppas att ni tycker om de här videorna lika mycket som jag. För jag har faktiskt tyckt att det är väldigt underhållande. Att börja bygga alla dessa, typ så här, eller alla dessa, det är vårt första hus. Men jag har tyckt om att bygga detta hus och att börja typ så här inreda det. Jag hoppas att ni liksom tycker om det också, att ni liksom gillar detta. Och har ni liksom, om ni ser fram emot, jag har pratat mycket om det här att jag typ så här, jag kommer göra olika slags typ så här teman. Att jag gör liksom, det här huset är rätt... Det blev rätt lantligt med lite industriella stuk, kan man säga så. Och jag kommer sen kanske göra mer typ en hörna som är lite mer av det modernare, lite mer typ industriella. Om ni har ett tema ni ser mest fram emot så får ni gärna skriva det, för det är alltid kul att få höra vad ni tycker och tänker om sådana saker. Det vore kul att få veta vad ni ser fram emot mest. Och jag vet inte, jag gillar ju själv det jag gillar mest själv är typ IRL är jag gillar industriella hus, och jag själv bor i ett lantligt hus, men jag försöker få in rätt mycket mer industriellt i det. Och så det kommer vara kul att inreda lite mer med det industriella stuket, eftersom att jag själv är rätt intresserad av det. Så kommer det vara rätt roligt. Den här tjejen har ju två hundar, vilket så jag försöker få in lite mer typ så här, att hon ändå har mycket när det gäller hundar och sånt. Jag tänker att jag vet inte riktigt vad vi ska ha mer här inne än att vi... jag tänker att det alltid är bra med typ förvaring, för att hon har ute i vardagsrummet, så har hon redan typ så här, bokhylla och sådana saker. Men vi ska se om vi hittar någonting som vi ändå vill typ att hon ska ha. Jag har så himla mycket nedladdade möbler som jag aldrig använder. Kanske typ vi skulle gjort någon sån här, bara lite typ så här inredning. Det fungerar alltid. Hur långt typ behöver den vara? Typ. Så. Och sen kan vi nästan få plats med här. Oh, då får vi ännu ett problem, ännu en gång, vad vi ska ha den väggen. Okej, okay, så låt oss se. Jag kom på det att hon har ingen tv. Måste man ha en tv? Skulle man liksom bara haft att hon har typ någon sån här tv typ här uppe? Typ så. Vad tycker ni? Jag tänker nästan att alla använder väl en tv någon gång. Alltså jag själv tittar liksom inte på tv. Men jag har en tv liksom hemma. Så bara något sånt där. Den glitchar dock.
Men om jag höjer det för en gång till så är du ju i luften. Eller hur? Nu är du i luften. Så du kommer få sitta där nere och glitcha. I'm sorry. Du får göra det helt enkelt. Jag tror inte vi har någon annan som fungerar. Vi hade kunnat haft typ en på sidan. Men jag tror den blir bäst. Den får glitcha lite grann. Okej, så hon har i alla fall en tv. Så åter till att hitta typ en byrå eller någonting. Jag vet inte, finns det någon hobbygrej som hon skulle behöva? Jag tror inte det finns någonting kring typ matlagning, bakning och sådana saker. För jag tänker att hon skulle inte sticka. Inte måla. Man hade ju kunnat göra någon sån här ljusmaka. Men jag tänker, jag gillar att inte ha att de har för mycket typ hobbys. Hon skulle kunna ha typ ett keyboard som typ så att hon har köpt ett keyboard en gång men typ så aldrig använt det. Någon gång fick hon för sig att hon skulle liksom börja med piano och lära sig det, men det blev aldrig av. Det skulle vi kunna göra. Bara för att liksom få ut liksom få utrymmet att fyllas. Okej, så låt oss se. Vi ska ha lite dekorationer. Såna här har jag lärt mig att det bästa man kan göra här är typ bara att lägga ut typ allting. Det är typ allt. Bara för att jag gillar när de har... Och den här skulle man ha haft typ i sovrummet. Nu gör jag precis det som jag pratade om liksom när vi inredde att inte jag skulle göra. Att jag går och placerar ut grejer i andra rum. Okej. Okay. Nej, så att jag vet att typ så här, nu är det typ det bästa att bara placera ut saker för att vi behöver fylla ut det med mycket saker och små grejer fyller ut det väldigt bra. Så någon sån här. Jag tänker att detta typ skulle vara en bokhylla där hon liksom typ fyller med alla sakerna bara. Hon kanske har lite papper. Så vi gör den mindre kanske. Så. Vissa saker vet jag inte ens vad det är jag lagt ner. Jag blir alltid så, vad är det här för någonting? Jag har väldigt mycket barnsaker, det vet jag. Vad är det här? Sådana där hon typ kan så i. Jag vill verkligen göra typ en riktig typ så här artist alltså mycket typ så här måleri, alltså riktigt sån industriell bostad. Det ser jag fram emot. Vi har väldigt mycket nedladdare typ så här som ser ut som man målar. Så jag vill verkligen göra en sån bostad någon gång. Så jag hoppas ni kommer tycka det är kul, för jag ser fram emot det väldigt mycket. Jag tänker att hon har mycket böcker. I min tanke så är det liksom matlagningsböcker. Jag vet inte riktigt vad det är i ert huvud, men i mitt huvud är det där. Och då får det vara det. Vi gör det mindre. Som sagt, ni ser, vi bara placerar ut massa saker och sen så till slut kommer det, okej, nej men det där ser ändå ut som att det är någon bor där. Någon har ställt upp saker. Så där. Vad tänker vi att vi vill ha för färg på väggarna? Vi har liksom ljusa väggar i alla. Vi har fondvägg där, rosa. Vi har fått in att hon gillar rosa och liksom ljusblått typ. Så jag tänker att vad skulle vi ha för... Vi gillar typ något sånt här. Men det blir väldigt mycket i ett helt rum. Blir det väldigt mycket... det blir väldigt mörkt. Så skulle vi ha haft typ några ljusare igen. Typ någon sån här. Och sen kanske vi skulle göra typ en fondvägg. Vilken vägg är fondvägg i så fall? Låt oss se om vi har någon. Jag vet inte vilken vägg vi skulle göra fondvägg i så fall. Typ den. Jag vill se den med. Gör om det. Jag hoppas vi tycker om det. Jag gillar det. Jag hoppas ni gillar det också. Okej, så sen så ska vi ha lite gardiner. Låt oss se vad vi har för gardiner. Vi har använt lite olika. Kanske vi skulle använda typ de här. Så
Och så får vi bara flytta ut. Den här kanske vi får ha... Jag vet inte riktigt vart vi får ha den då. Kanske där. Jag gillar det här med att hundarna skulle ligga liksom bredvid henne. När hon... vid datorn. Att jag tänker mig att de är, liksom, är med henne typ överallt. Fungerar det där? Jag tror ändå det. Okej, så vi ska ha någon matta. Som sagt, hela stället blir rätt typ så här ungdomligt, men i min tanke så är hon alltså att hon typ så här, det här är hennes första typ hem. Hennes egna liksom hus, att hon liksom därför har det blivit rätt ungdomligt med färgerna och såna saker. Så där. Ska vi se. Och sen så typ lite tavlor. Som jag brukar säga, som jag sagt i de andra avsnittet, tavlorna gör liksom allt. Det är verkligen... Och jag hade velat haft typ en sån här tavelvägg med fast lite liksom mer vuxet. Okej, ska vi se vad vi kan få. Den här kanske vi kan göra två stycken av och så göra en mindre. Se vad vi kan hitta. Det var rätt fina. Oj, har du råkat göra en väg här med? Jag vet inte riktigt om jag gillar just... Jag gillar färgen på de här. Men jag gillar inte att vi inte har någon så här... vad heter det? Kanterna här uppe och nere. Jag vet inte om ni, jag vet att ni förstår säkert vad jag menar. Egentligen kanske man skulle typ ta den istället. För att få de här kanterna. Typ så. Jag tyckte det blev fint. Jag gillar ändå att det är liksom clean, för jag kan tänka mig att detta är det rummet hon använder typ minst. Eftersom att hennes liksom höjdpunkt där hon älskar att vara är att liksom i köket och laga sin mat. Eller liksom läsa en bok framför brasan. Utan här inne liksom är att förvaring, sitt keyboard hon aldrig liksom lärde sig spela, sin dator. Så jag gillar ändå det. Så låt oss gå över till liksom badrummet. Det vi ska placera in först är att hon kommer behöva ha tvättmaskin och det här inne. Vilket fick mig nu komma på att vi inte har vi har inte placerat ut någon tvättkorg. Men det kommer vi få göra. Och jag gillar stuket, de här. Att ha dem i alla rum istället för ha elementen. Tycker ni också om det? Jag gillar verkligen de här. Det är lite så här gammalt stuk på något sätt att du behöver liksom ha uppvärmning i rummen. Jag gillar dem. Okej, så vi ska se om vi hittar vart vi kan sätta upp dubbla. Så. Och jag tänker vi ta typ sån, någon ljus färg. Kanske vi skulle ha haft typ så här olika färger på dem. Det är ändå henne vi pratar om. Okej, så jag tänker så här att eftersom jag pratade hela tiden om att jag gillar så här tankar att hon kommer hem från jobbet, tar ett liksom så här, tar ett glas vin, tar det lugnt, så hade jag velat typ så att hon skulle haft ett badkar. Hade jag velat ändå se. Vad kan det vara för slags badkar? Hade kunnat typ haft ett sånt. Om det nu hade fungerat. Vilket det inte verkar göra. Okej, jag skulle fundera på att göra golven lite ljusare. Hade jag egentligen velat ha typ... Åh, de där var fina. Är det trä eller bara är det panel? Jag vill inte att det ska vara liksom panel. Eller trä. Utan jag vill ju att det ska vara liksom kakel. Låt oss se om vi kanske kan ändra även väggarna. Eller skulle vi ha typ så här något mönstrat? Oh, det tror jag. Okej, och så ska vi se om vi ska ändra väggarna till någonting. Något ljust. Sådär. Till det här golvet faktiskt. Så. Okej, ska vi se.
hur vi ska få plats med allting här nu. Hade kunnat ha haft badkar och sen haft... egentligen hade jag velat ha haft badkaret här. Men jag vet inte riktigt hur det blir med platsen. Om vi gör den här ljusare kanske. Okej, så låt oss se vad vi har för handfat. Jag gillar typ sådana här som jag har som redan är... typ sådana, åh, den här typ kanske. Vi försöker ändå hålla det rätt modernt. Och sen så en toalett. Typ någon sån. Då tror jag ändå vi får liksom plats med det mesta. Vi hade till och med kunnat göra och sen haft en tvättkorg i det hörnet, så behöver vi inte trycka in den i typ sovrummet. Vad tycker ni? Vi ser om vi hittar ett annat handfat bara kanske. Jag tänker typ något sånt. Jag vet inte. Vad är det som skuggar över? Är det bara jag som ni ser här? Jag vet inte vad det är som skuggar. Okej, men se om vi hittar något annat. Det här är lite väl... Jag gillar det här, men det är lite väl stort. Vi hade velat fått plats med... det här är fint. Jag vill få plats med en tvättkorg. Jag försöker placera detta lite typ närmare badkaret. Så. Se om den här ens är mot väggen. Det var den. Och sen ska vi ha en spegel över den. Låt oss se. Typ en enkel sån kanske. Jag tänker att hon kanske skulle haft någon typ så här lampa på väggen. Typ en sån. Behöver inte ha fler liksom, utan bara att hon kanske bara mer liksom för att det är för att det liksom är bra att ha liksom. Så se om vi hittar någon tvättkorg. Vi har den här, men jag tror inte den är funktionell. Jag tror bara jag vill ha den som fungerar. Så ser det ut, alla de här grejerna. Vi har ännu mer typ tvättkorgar så här, men jag vill ha de som fungerar. Jag vet inte vart de är. Där. Okej, så jag tänker att vi tar en... kanske en träfärgad. Eller de här finns rosa tror jag. De här är mina favoriter. De här gillar jag. Jag vet inte varför jag gillar de runda och sen att de har lite färger och sånt. Så. Vi ska ha lite handdukar och sånt. Vi vill inte ha de som står, utan vi vill ha de som hänger på väggen. Jag tänker typ att vi kan ha en liggandes där också. Några tofflor kanske? Se om vi kan ändra färg på dem. Jajamän! Okej. Okay. Åh, de här är smid. Den här är ju bra att ha. Typ så har den där. Sen har jag sett att den finns typ rosa. Ja, men den där var fin. Så vi kanske skulle ha haft det typ på den här sidan. Jag vet inte. Är det där? Hoppas det fungerar att använda toaletten ändå. Okej, okay, så... låt oss se. Lite mer badrumssaker. Men om vi går in på badrummet. Så. Jag gillar den här bättre dock, tror jag. Än den andra. Ska ha lampan. Så.
Okej, ska vi se. Vi får nog göra så här. Vi har, tänk ett schampo där kan vi ha typ nedanför där. Jag hoppas att jag kan använda den då. Alltså vi får nästan använda de här. Det här har vi något. Här har vi till detta händerna. Tänk om vi har någon till mer än de här original. Vi har ju de här i och för sig. Men jag gillar inte lite färgerna på dem. Men jag tror det är nästan de vi får. Det är nog det bästa vi har. Om vi inte ska ha såna här på golvet typ. Vi får nästan ta dem. Jag tycker den nästan var lite stor. Typ så. Och sen tänker jag. Jag hoppas att detta inte är för trångt badrum. För att, de ska kunna liksom, för att hon ska kunna använda det. Jag hoppas att hon kan använda den. Och det är nästan som inte vill ha en matta när man har det golvet. Men jag tänker ändå någon sån här. Man vill alltid ha typ en liten badrumsmatta. Alltid någonting. Kanske bara någon sån här. Även om jag inte gillar riktigt hur den. Jag gillar egentligen inte mot, alltså mönster mot mönster. Skulle vi kanske ta någon sån här men göra den typ mindre. Typ så. Kanske så. Jag gillar den faktiskt. Jag tycker ändå det blir bra. Så att jag tror att vi är klara med hela huset faktiskt. Vi har inrett som köket. Vi har gjort själva vardagsrummet och sånt. Badrummet, sovrummet och kontoret. Och sen vår lilla trädgård. Så jag tror att det är dags att vi ska flytta in familjen faktiskt. Så låt oss göra det direkt. Okej, så vi är tillbaka i, liksom i huset och nu har familjen fått flytta in. Så vi har då lilla, vi ska se, vi har Moa Jensen. Moa Jensen bor nu i detta huset med sina två hundar Fabian och Lexi. Och så det är hennes liksom, sanna vänner, de hon verkligen vill vara med. Hon jobbar som en kock och trivs väldigt dagar, är liksom bra på sitt jobb. Samtidigt så annars liksom så tillbringar hon mycket tid på liksom att laga mat. Vi ser om hon kanske kan typ så här laga lite, gör lite frukost. Se vad det är du inte kommer åt. Är det hundmatskålan du inte kom åt? Det här är varför jag vill gå in lite och se så att faktiskt huset fungerar. Vi ser om det fungerar nu. Kan du fylla på alla nu? Varför kan du inte komma åt dem? Kan du komma åt dem nu? Okej, jag tror det är på grund av den här. Okej, jag tror det är på grund av den. Om vi sätter dem där då. Kan du fylla på dem där? Det är samma sak där. Okej. Låt oss placera dem typ här kanske. Tänk att hundmatskola är någonting man bara liksom typ placerar ut ändå. Kan du fylla på dem där? Nu så. Så fyll på dem, gör dig lite frukost. Okej, du behöver inte gå och fylla upp på den där ute. Så hon har sin lilla trädgård. Jag tänker vi ska, nu så är det dock att det regnar ute, vilket var lite otur. Men vi ska se lite så att... Så köket fungerar, så hon ska göra sig lite frukost. Hon drömmer om att bli mästerkock, så hon vill laga liksom måltider. Hon har en del av sin familj, hon har sin bror och sin pappa och mamma. Så att jag kommer ändra lite mer sen, detta är den första familjen jag har gjort. Men att Moa är den första som vi flyttar in. Så hon har familj här i staden och liksom, men att hon bor nu själv så det är hennes första hus. Så att okej, så att hundarna verkar trivas också, de går runt och kollar. Lexi är jättenyfiken vad hon gör. Okej, så att du har gjort en liten frukost och jag tänker liksom skicka Lexi på jakt. Ge Fabian en stor, han är väldigt hårig, så ge, borsta honom kanske. Så i alla fall, men det verkar som att, okej, nu ser jag varför det inte, det var det här som vi, varför vi inte såg innan, okej, så. Vi kommer kolla lite så att typ så här badrummet fungerar.
så att hon kan göra liksom allting. Så vi kommer låta henne liksom placera allting, för att jag vill inte att det blir liksom att det inte fungerar. Så hon borstar i alla fall och Fabian och tar hand om sina hundar. Detta är liksom hennes liksom vardag. Du kan även sen typ tända brasan. Jag tyckte det blev ett väldigt mysigt hus. Det känns som att hon har liksom lagt ner mycket tid på att göra det mysigt. Och Fabian går upp och lägger sig på soffan. Ja, mysigt. Okej, okay. Så vi ska se så att allting fungerar. Okej, okay, så hon kommer och badkaret. Jag var lite orolig över det här, men det verkar fungera. Lexi är tillbaka. Jag vet inte om han eller hon lyckades hitta någonting. Så, okay, så vi ska se när du har tänt brasan om du kommer åt och kan tvätta och sådana saker. Så, okej. Okay. Okej. Okay. Hon kom i alla fall åt det och så tände sig en liten brasa. Snälla början, gör inte att det börjar brinna. Så är det lite mysigt med en brasa. Okej, så ska vi se om hon kommer åt allting. För det är typ badrummet som jag var lite orolig över. Okej, så tvättar det här. Kolla, fan, jag kommer in direkt. De är lite stressade för Oskan. Så, okej. Okay. Jag tänker att sen sätta dig och titta lite grann på, har vi någon sån här matlagningskanal. Så, vi har i alla fall kämpat lite med detta huset. Vi har liksom byggt det, vi har inrett det, vi har nu flyttat in Moa. Okej, vad ska du göra nu? Reagera på första snön? Det är ingen snö. Det regnar. Jag vet inte om du inte har varit med om det innan. Men det regnar. Okej, så hon har gjort det. Okej, så vi ska placera lite persilja. Vi har salvia. Så. Som ska planteras. Så jag gillar att liksom huset ligger verkligen typ så här att du kan bara gå ut här genom grinden, ta en promenad med hundarna. Vilket jag tycker är... Okej, nu kom snön. Så... Vi har väldigt mycket typ townies just nu, men jag vet inte om det automatiskt blir det, även om jag har tagit bort alla hushåll, om det automatiskt nu läggs till. Men jag kommer kolla på det, för jag kommer ta bort alla igen. Men så hon är i alla fall ute och planterar sina liksom små örter. Och kolla, Fabian med henne hela tiden. Åh, gullig. Men jag tänker att det är allt för det här avsnittet, så att första familjen är nu placerad. Vi har då Moa med sina hundar som har flyttat in i sitt hus. Hoppas ni gillade familjen och att, hoppas ni skriv om ni tyckte att huset passade för den här lilla familjen. För att jag tyckte om att jag gjorde familjen innan och sen så hade jag henne i åtanke hela tiden när jag gjorde huset. Vilket jag ändå tyckte liksom... Det blev väldigt mycket lättare att kunna typ så här, för jag visste typ så här, vilka kläder hon hade, vilka färger hon gillade då på kläderna och sådana saker. Så jag tyckte det varit väldigt bra i alla fall. Så hon har börjat plantera sina små örter i alla fall. Så framöver kommer hon kunna gå själv ut och skörda liksom örterna och kunna använda dem till sin egna mat. Hon kommer kunna träna lite med hundarna här ute. Så ja. Glöm inte att likea om ni gillade huset, om ni gillade familjen, om ni gillar de här liksom videorna överlag. Så glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så att ni inte missar nästa video. Och som sagt, skriv gärna vad ni ser fram emot att jag kommer bygga mest. Är det de här bygger restaurangerna och viss slags hus och sådana saker. Vill att jag även gör videos när jag gör familjerna, för nu hade jag gjort vissa familjer. Så skriv gärna vad ni tycker. För det här, jag vill att ni ska tycka det är kul också. Alltså kolla, hon pratar hela tiden. Nu var det Lexi som står. Ja. Så som sagt. Så får ni ha det jättebra tills nästa video. Ha det bra.